I never lie. Vad jag är och vad jag arbetar med. Om det finns några specifika riktningar så är det väl någon slags allmän ovilja att ingå i ett allt för tydligt könat eller heterosexuellt sammanhang. Men någon form av könslig och kroppslig upplösning pågår. Och det svarar mot ett behov i mig såklart. Men vad jag är i den situationen är också en smula oklart. Jag tror att jaget är en illusion som de flesta försöker arbeta på att hålla intakt hela tiden, och jag kanske knackar på den ibland. Just den här utställningen handlar ju mycket om sorgarbete, men jag försöker formulera det på ett omvårdande och kanske till och med emellanåt lite roligt vis. Men det handlar mycket om sorg, människor som har dött ifrån mig, min familj, både min valda och min biologiska. Jag har flera verksamhetsområden. Jag är författare, jag är konstnär, jag är musiker, jag är även förläggare. Och jag försöker i mitt eget privata arbete att göra så lite skillnad med de här rollerna som möjligt. Teman, till och med material och språkbruk glider in och ut ur varandra hela tiden och mellan dessa gränser. Man skulle kunna tänka sig att jag väljer det uttrycksmedel som passar en idé bäst. Men det är väldigt sällan jag börjar med en specifik idé. Det är ofta någonting mer oklart som aktiverar mig, som inte heller känner att jag vill förklara vare sig inför mig själv eller någon annan, men som känner att tanken och händerna vill liksom rotera runt och skapa någon slags format för att vara verksamt i. Så jag tänker, den framställningsform som lämpar sig bäst, det blir klart först senare. När jag ser hur resultatet börjar närma sig någonting som kan placeras i världen, då vet jag hur jag kan betrakta det, hur jag kan framställa det, vilken eventuell låda jag kan placera det i, eller kanske mellan två lådor. Men språket är viktigt i mitt konstnärskap. Det taktila finns i mitt språk och vice versa. Och hur det formuleras sen i musiken är väl en annan sak. Ja. Beware of my twitching, don't make me feel happy. I guess I might be a spider. Mina dräkter och mina skulpturer har det gemensamt att det mycket handlar om höljen som innesluter saker. I skulpturerna så finns det någon slags idé om ett kaosigt skräpkosmos som ges slutformulering och form genom att bli invirade, inlindade, inknutna och invirkade. Och kanske insydda eller inplastade. Ibland får de också en slags silikonhölje. Men vad som är där inuti är ofta oklart. Det är som att saker börjar leva och får en faktisk existens just genom att fängslas. Men det är också sätt att på ett plan ta ihjäl dem också. När man avslutar dem som form. Riten och ceremonin det är benämningar och ord jag ofta använder i mitt arbete. Men det handlar ju också om leken någonstans och spelet. Att man som sagt har en uppsättning spelregler att förhålla sig till. Som i sig kanske är nästan slumpartade, för jag väljer ett antal sätt att hantera ett material, en situation och en tid. Och så genomför jag det. Men jag vill gärna vara så pass närvarande i arbetet och i det sinnliga resultatet att man lite grann hamnar utanför sin vanliga verklighetsuppfattning. Och då kommer man ju in i någonting mer rituellt och ceremoniellt, kanske något eventuellt meditativt. Jag brukar prata om sekulär magi och det är lite grann det jag försöker uppnå, en slags falsk låtsas-shamanism som ändå är på allvar. När riten används för att komma åt dels själva arbetets essens, men också för att se vad det kan betyda på ett sätt som jag inte har sett förut. Och kanske ingen annan heller då. Men det handlar väl också om att de skulpturer jag gör är lika mycket rekvisita och ibland också lika mycket klädesplagg. Så det multifunktionella uppmuntrar någon form av vidare process att bearbeta och göra om. Och jag tycker att det är någonting fint också med det ständigt uppbrytande, ständigt omgörande och aldrig riktigt fixa och färdiga. Men så länge det är kvar i min ägo så kommer det troligtvis att bli någonting annat. Jag vill skapa spänning mellan olika motsatser eller kompletterande enheter som skapar en kreativ energi där iakttagaren blir tvungen att bidra lite grann för att få fram
en erfarenhet ur objekten. Så det är väldigt sällan det finns en avläsningsbar utsaga i mina konstverk. Utan det är någonting mer komplext, mer motstridigt som pågår. Jag brukar tänka på mina objekt som batterier som skapar energi. Men saker jag vill underminera, det är hur vår samtid ser på vad jag är, hur vår samtid ser på vad kön är. Jaget, reproduktionen, våldet, hur allt det där formuleras i språk och i kötsliga erfarenheter och i sexualiteten. Det är saker som ser ut att vara enhetliga men egentligen inte är det och inte behöver vara det. Där någonstans finns många av mina arbeten. Den verklighet som finns, det är den överenskomna verkligheten och den är ganska många verkligheter som är sammanflätade. Och de här trådarna är berättelser som styr vår uppfattning av vad som är normalitet. Och det är inte alla de här berättelserna som är sunda eller ens användbara, men de är bara väldigt, väldigt ihärdigt använda och därför så är de verkliga. Det här kan man motarbeta genom erbjudet alternativ och kanske lyfta upp och omformulera saker som antingen har förkastats eller getts en tydlig laddning. Saker som har en negativ laddning kan man lyfta in i ett annat sammanhang och göra det positivt. Det som är lågt i hierarkier kan lyftas upp i kombination med andra saker, göras någonting annat, kanske till och med till föremål för bön eller så. Ibland tänker jag på hur min konst tas emot på samma sätt som hur jag tas emot i en befintlig vardag, det vill säga att ett utseende konfronteras med folks förväntningar. Och jag märker även i min litteratur att om man sviker dessa förväntningar väldigt mycket så blir folk förvånade och intresserade. Sviker man dessa förväntningar ganska lite, det vill säga små normöverträdelser, då blir folk ganska arga. Jag har ännu inte kommit på något vettigt svar till varför det är på det här viset, men jag tycker att det är ett intressant område att ta sig runt på. Be my bodyguard, be my dinner sir. Be my elevator, be my things to occur.